också vissa synpunkter och frågor. Herr talman, jag har också vissa synpunkter och frågeställningar kring de här 22 miljarderna i höjda skatter. Grundfrågan jag ställer mig är naturligtvis, hur ska människor utanför Stockholms tullar kunna fortsätta leva, ha råd att leva med Miljöpartiets politik? Hur långt är Miljöpartiet beredda att gå i att straffa människor i landsbygd och glesbygd? Här har vi alltså 22 miljarder i skattesänkningar. Man lägger skatt på kärnkraft, man lägger skatt på vattenkraft, man lägger då ännu mer skatt på koldioxidutsläpp. Dyrare el, dyrare bensin. Man höjer marginalskatten. Sen ger man förvisso pensionärerna 70-80 kronor i sänkt skatt, men det är ganska marginellt i sammanhanget. Det är en ganska utsatt grupp som kommer att drabbas väldigt hårt av de övriga skattehöjningarna. Man höjer en så kallad glesbygdsskatt. Hur, Åsa Romson, ska människor utanför Stockholms tullar ha råd att leva med er politik? Glesbygdsfamiljer idag betalar redan mellan 10 och 20 000 kronor mer varje år i bränsleskatter. Sen en annan fråga som jag kanske är minst lika aktuell. Det gäller krogmomsen. Miljöpartiet gick ju, som har nämnts här, till val på sänkt krogmoms, och sen därefter så har man förändrat sin uppfattning. Nu är man motståndare till sänkt krogmoms och man bygger en stor del av sin budget på den sänkta krogmomsen. Men man är inte sen beredd att, om frågan skulle komma upp här i kammaren, vara med att fälla ett sådant förslag. Man kommer alltså inte att medverka till att krogmomsen inte sänks, även om den chansen möjligen kommer. Och jag menar att det här är ju inte ett seriöst sätt att hantera politik. Då är det verkligen att både ha kakan och att äta upp den. Det är ett politiskt dubbelspel som man förvisso kan kosta på sig om man befinner sig i den roll som Miljöpartiet har, men det är inte seriöst. Hur tänker Miljöpartiet kring krogmomsen? Tack. Replik. Åsa Romson. Ja, det är alltid intressant att ta en debatt med Sverigedemokraterna i den här kammaren kring ett, hur man beräknar skatteutgifter och skatteintäkter i sin budget, och två, hur man agerar seriöst med de spelregler som riksdagen har att fatta beslut. Om vi tar den sista frågan. Jag tycker att det vore högst oansvarigt att använda riksdagens extraordinära verktyg för att fälla det förslag som alliansregeringen så tydligt markerar är det viktigaste förslaget för tillväxt och jobb i Sverige i deras budget. Det är dessutom helt riktigt ett förslag som vi har sett positivt på när vi har tittat på vilka reformer som skulle vara önskvärda i framtiden. Att göra lättnader i tjänstesektorn är viktigt. Att det ska bli billigare att reparera sin cykel, att det ska vara billigare att till och med äta mat på en restaurang. Det är sånt som vi tror i framtiden kan behövas. Men vi kan inte prioritera det med det ekonomiska utrymme vi har nu. Om regeringen väljer att lägga fram det, så tycker vi att det är oansvarigt att använda riksdagens extraordinära verktyg för att fälla ett sådant förslag. Och jag tror att jag känner mig stärkt med att inte heller behöva locka Sverigedemokraternas riksdagsledamöter att utnyttja de systemen i onödan heller. Sen till frågan om hur man beräknar sin budget. Ja, det har funnits många uppgifter på hur du, Jimmie Åkesson, har gjort beräkningarna i din budget med trovärdighet och vilka det är som ska få kunna överleva i det här landet. För det är väl sanningen att säga att det finns ju några som inte ska överleva det här landet med din politik och med din budget. Det finns ganska många som du önskar överhuvudtaget inte vara med och bidrog i det här landet med din politik och med din budget. Miljöpartiet är väldigt tydliga när det gäller miljö- och klimatskatter. Vi tycker att det är rimligt att man fortsätter använda de mest effektiva styrmedlen. Den höjning vi gör på bensinskatten, den motsvarar som max 100 kronor på en månad för en bilist som kör ganska mycket. Det är lika mycket som kollektivtrafikkortet har gått upp i de allra flesta regioner i Sverige. Jag tror att det är en rimlig hundralapp för klimatet och miljön för att få en omställning i personbilsflottan som vi faktiskt behöver i Sverige. Tack. Replik, Jimmie Åkesson. Ja, herr talman. Nu är det inte bara bensinskatten, utan det är 22 miljarder som skatterna höjs. Hur mycket ger det? Men jag tycker fortfarande att den här frågan vad gäller krogmomsen är så pass intressant så att jag vill spinna på den. Vad då för extraordinära verktyg? Det här är ju en skattesänkning. Vad är det för extraordinära verktyg som krävs för att stoppa en sån? Alltså om det nu är på det viset att man bygger en stor del av sin budget på att inte sänka en skatt. Man tar med det i sin budget och man säger vi tycker inte att det här är en bra prioritering. Men sen när man har möjlighet att faktiskt inte genomföra den här skattesänkningen,
då ställer man inte upp på det, utan då släpper man det. Det måste ju hänga ihop med någonting annat naturligtvis. Men sänkt krogmoms är en väldigt dålig prioritering. De jobb som det skapar kostar någonstans mellan 1,5 och 2 miljoner kronor per jobb. Det är ingen klok prioritering, men Miljöpartiet tycker ändå att det är värt att stödja regeringen i den frågan, och det tycker jag är oerhört tråkigt. Slutreplik, Åsa Romson. Tack, herr talman. Det var kanske inte vad jag trodde idag, att jag skulle vara den som står och föreläser för Jimmy Åkesson om hur budgetreglerna ser ut i den här kammaren. Jag är trots allt inte en ledamot som har suttit här särskilt länge. Men jag vet så mycket att även skattesänkningar inom ett budgetförslag är någonting som man behöver tänka ganska många vänder på om det är så att man vill kunna bryta ut ur den proposition som har lagts från regeringen. Det är trots allt så att budgetreglerna här säger, och det är fullt rimligt, att man tar en budget i sin helhet. Att vi får ett budgetbeslut så att den här riksdagen vet, och det svenska folket vet, vilken budget det är som gäller för landet och vilken budget som regeringen har att hantera. Det finns vissa möjligheter med extraordinära verktyg, skulle jag säga. Därför att det handlar om utskottsinitiativ, det handlar om regler som egentligen inte är utformade från början när det gäller att titta på hur saker i regeringens budget ska kunna brytas ut. Det handlar om skattesänkningar som skulle kunna förstöra och ruinera svensk ekonomi. Förstår, där sa vi väldigt tydligt, där skulle vi titta på de här reglerna. Men jag skulle vilja säga att med Sverigedemokraterna i kammaren så är det extra viktigt att varje parti tar ganska försiktigt på hur de här reglerna används. Tack. Lars Ohly, replik.